sluta jävlar och inte lyssna. Jo, jag vänder mig och kollar ut. Du kommer träffa trappräcket. Du träffar trappräcket där. Jag kommer kliva fram. Knocka den jäveln. Nu ska du få ett skott i huvudet. Bakom dig. Nej. Åh, nej, du blev. Jag har tänkt på att han... Hallå, han blir bara knockad. Var är han? Han är nere, jag sköt nere. Men det är en till kvar en någonstans. Till. Titta Joel, jag lotar. Åh, vad mycket grejer. Åh, vad mycket grejer jag ska ha. Nu kommer en bil. Hoppas han kör över igen. Åh, jävlar, rakt över mig! Jag tog han. Lägg över mig! Ja, det är sjukast jag ser. Fan, så roligt! Oh, det är ont i magen. Fast det bästa var ju när Pia lotade. Ja. Nu har jag inget vapen igen. Jag springer ut med shotgun.